the mountain air. Kvar lite fjäle. Bra. Titta vilket härligt väder vi har. Ja, det är helt fantastiskt. Vart ska vi då? Vi ska dit. Peka lite högre, ser bättre ut. Ja, han hittar. Ja, det är bra. Skoterbild. Nu har du chansen här att ta din egen toppsten. Hur känns det med nu när du ska komma ner till ån igen? Med bättre begagnade grejer. Men det ska vi ta bättre gå på toppen. Jag tycker det är helt rätt att du liksom godtar utmaningarna igen och inte går omkring en hel livstids rädsla för bäcken sådär. Jag ska gå över bäcken innan jag går. Jag ska gå på den toppen. Är det här man gör? Jo, det måste jag. Jag tror hon på sig sina snöskor. Nu ska de gå upp och gå i berget. Säkert lilla Maja och jag får gå vända. Vi får åka bobben tillbaka. Jättefint väder. Hejdå, pappa! Hejdå, Alicia! Ja, det är hjärtskärande. Hejdå, Maja! Ja, då, fortsätt gå ni! Kom jag över, ska ni komma över? Sammanbitna miner. Och här kommer viltexperten, AC. Hon är här för att leta reda på bjärven. I den djupa skogen. Och Mårten, han ska fälla honom. Nu är jag helt slut redan. Ja. Men väder kan man inte klaga på. Kondisen är helt noll. Hur känns det för dig då? Ja, jag är helt färdig. Alpiners. Ja, Oskar, har du gått upp? Nej. Det var värst. Tog du liften? Nej, jag tog helikoptern. Helikopter? Jajamän, hur känns det då? Det känns bra. Det var jävligt bra med mig. Abbe? Kommentar. Ja, käkar snö. Ase, hon ser pigg ut. Oförskämt pigg och fräsch. Hjärtat bara bankar. Du-dum, du-dum. Nej men, tjena! Läget! Vad gör du uppe på fjällen? Har du tagit liften eller? Ja, jag svettas ihjäl. Har du gått? Är du dum i huvudet? Oj, oj, oj. Men titta där borta. Vilken liftkö. Det där kan inte vara något kul. Ja, det går igen där också i och för sig. Men vi är här uppe. Tjabba, tjena, hallå. Tjabba. Klart från kön. Ja. Och vi är på väg hit upp. Jajamän. Sen kommer vi där uppifrån. Och så ner här. Ja men, tjena! Har du slå i läger? Härligt, härligt. Du ser ju knappt anfådd ut, sa du. Har legat på höghållsträning ett tag.
Härligt. Ja, vi har flera. Vind still.